Strucken är nummer 4, Rex Gomo. Körs för en sändning på 6, Alfrida Dream, som körs av Lars Wester. De har 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i V64s tredje avdelning, V4-inledningen. Snabb ut nummer 6, Alfrida Dream. Galopp för 7, Redneck Girl. Framåt via spåren nummer 8, Ofra Hasa. I rygg på ledaren favoriten 1, Casilla Sol, som är ute i andra spår när vi strax går ur den första svängen. Galoppar det varit 2, Russin Deluxe. Nummer 1, Casilla Sol, upp utvändigt ledande 6, Alfrida Dream, när vi går ur den första kurvan. I rygg på ledaren just nu 9, Verdelin. Nummer 1, Casilla Sol, är på väg att ta över när vi närmar oss 500 meters passeringen. Halvarvet på 15,2. Nu med 1, Casilla Sol i ledningen, följd av 6, Alfrida Dream. Sedan följer på innerspår 9, Verdelin. Via tredje spår avancerar nummer 2, Russin Deluxe, som hade en galopp i första kurvan. Är på väg fram för att ta positionen först i andra spår. Ut är i andra spår då också nummer 9, Verdelin. Som kommer att få andra utvändigt. Tredje utvändigt blir det då för 11, Powerful Teamer. Som nu avancerar via tredje spår när vi närmar oss 1000 meter med nummer 1, Casilla Sol, favoriten i ledningen, som varvar på 17,3. Via tredje spår inför slutrundan nummer 11, Powerful Teamer, som tar positionen först i andra spår, ger andra utvändigt i 2, Russin Deluxe. 6, Alfrida Dream, i rygg på ledaren. Tredje utvändigt då för 9, Verdelin. Fjärde utvändigt 10, Little Sis Bellini. Allra sist i andra spår 3, Incredible Sonna. Som trea på innen följer 8, Ofra Hasa. Sedan fjärde invändigt för nummer 5, Peace Good. Där bakom på innerspår 12, Queenie Hjärtorp. Och allra sist på innen nummer 7, Redneck Girl. De är ute på den sista bortre med 1, Casilla Sol i ledningen på utsidan 11, Powerful Teamer. Där bakom 6, Alfrida Dream. 8, Ofra Hasa. 1500 meter, kilometer tid 17,0. In i slutsvängen, nummer 1, Casilla Sol, leder 11, Powerful Teamer på utsidan. Då provar 10, Little Sis Bellini, vida, vida spår, med där bakom 3, Incredible Sonna. 1, Casilla Sol leder, pressad av 11, Powerful Teamer i andra spår. Här kommer snabbt till spåren, 10, Little Sis Bellini, med där bakom 3, Incredible Sonna. Vi har dem inför upplopp i V64:s tredje avdelning. Litet grepp i andra spår för 11, Powerful Teamer, jagad av 10, Little Sis Bellini. 11, Powerful Teamer, 10, Little Sis Bellini, 1, Casillas Hål. Det är stenhårt här den sista biten, 10, Little Sis Bellini avgör. Diskvalificerad nummer 12, Queenie Hjärtorp. Thank you.
Resultat är lopp 6, V64-3, V41, Förenade Bils lärlingsungdomsserie omgång 18. Här segrade nummer 10, Lilsis, Pellini och Kevin Oskarsson. Tvåa blev 11, Powerful Teamer, Rickard Svanstedt. Trea blev nummer 1, Casillas Hall, Admir Sukanovic. Ordningsföljd 10, 11, 1. Segrande Lilsis, Pellini är uppfödd av Pellpack AB, Torekov, ägde av Compact Concept AB, Malmö, tränad av Staffan Pellvik från Jägersro och körd av Kevin Oskarsson. Välsakretsen kring segrande Lilsis, Pellini, välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Sista omgången i Förenade Bil, grundserien, vinns av Lilsis, Pellini. Vad fick du för information inför? Det var inte så mycket information just inför. Det var ju precis innan jag skulle köra ut i lopp och sa att jag var tvungen att ha henne på bett och köra häst. Speciellt runt sista svängen, sitta lite lugnt, för hon hjälper till och går ända in i mål. Så. Var det lite som att köra ponnytrav igen? Ja, lite. Det var bara att den här hjälpte till 100%. Så det var inte så svårt att köra. Det var bara att ha henne lite på bett och så hjälpte hon till 100%. Hur stor... del av dina framgångar tror du att du har kört häst i tävlingssammanhang relativt länge? Du var ju väldigt framgångsrik som ponnykusk med både små och stora. Jag tror för min del har det varit väldigt nyttigt. För det sitter i ryggmärgen att man inte bara kastar åt. Och när man kommer till upplopp att man inte bara kastar åt. Man har det där på något sätt i ryggmärgen utan att man tänker på det. Så för min del är det bra. Vad kan du säga om den här i övrigt? Det var jättefin häst. Det var fin från start och fin att köra. Och bra löpskalle på den, så det var bra. Grattis. Tack så mycket. Mr. Pellvik, grattis. Tack så jättemycket. Vad var det du sa när vi stod här för tre starter sedan? Ja, det vet jag inte, men det är dags att tacka Janne och Jeanette i alla fall. För att det blev inte riktigt gjort den gången. Som har hjälpt mig jättemycket med hästen. Men det var första gången på hur många år? Ja, det var det. Det var ju första gången på 18 år som jag hade en egen tränad vinnare. Så att det var ju på tiden. Och nu har du haft ungefär 3 gånger på 18 dygn, känns det som. Ja, nej, det har gått fantastiskt bra. Det är roligt. Hinner man njuta? Ja, det är klart. Det är klart. Det gör man. Hur är den här hästen? Kevin sa att den hjälper till. Ja, hon är oerhört ärlig. Liksom. Det har hon visat speciellt sist, tycker jag, när hon fick det riktigt tufft. Så nej, men det har varit mycket problem med den. Det är därför det har tagit så lång tid. Så att, nej, men när man äger hästen själv och håller på med hästen själv så kan man ge den tiden också. Så att det har ju varit behövligt för henne. Men det är roligt. Enkla mig hem i snökaoset nu. Ja, det blir det. Absolut. Stort grattis. Tack så jättemycket. Lilsis, Pellini och Kevin Oskarsson vinner den sista omgången i Förenade Bils lärlings- och ungdomsserien. Nu är det ju dags för en spännande final där den som vinner totalserien får en leasingbil från Kia i 3 månader. Segrefera nu nummer 10, Lilsis, Pellini, tränad av Staffan Pellvik, körd av Kevin Oskarsson.